på det. Hallå! Jag kommer, jag springer i trappan nu. Det är dags att gå till skolan. Skolan, na. Jag kommer. Sätt den här bak. Nej, plasta bak. Nej, skjutsen. Då kör vi. Vi ska döda Abbasut. Vi ska janka honom hela tiden. Vi ska döda er. Skitsamma. Vi måste ha något att göra. Ejo! Fan, där är ju bara återvändsgränder överallt. Vad fan. Jag hoppas vi kör rätt. Annars hade du vet varit tråkigt fett. Upp. Vänta. Riktigt fel hicka. Dam. Vem jobbar här egentligen? Det är en massa skrot överallt. Det är din mamma som jobbar här. Du? Din mamma jobbar inte här. Jävlar vad det är dimmigt. Ja, som in i röven. Daniel, om vi kör till avlägsen skogsdugge så kan du sätta den här på knä så kan jag avleva den på humanaste sätt. Ja, om du vill. Kan kastrera dig med min hantinnäck. Vet du om att jag gärna skjuter dig? För min väska skull eller? Stanna! Vi kan ju lika bra få det överstökat här och nu. Ja, kom hit här med dig. Nu är det dags. Ja, serien har i alla fall tagit en vändning. Vi har insett att den är lite seglivad. Så här... försöker vi göra det. Så skjuta samtidigt. Bra. Bästa du, av det. Jocke, om... Ställa mot väggen. Bästa så. Av det hela. Mot väggen så. Kan man inte... Sätta ner på knä. Nej, jag kan sätta mig ner så här. Ja. Nej, du ska stå upp. Fan. Stå upp med ryggen mot. Fuck er! Jag dör med heder! Jag dör med heder, i jävlar! Tack, jag ska veta... Ni ska veta att jag hatar era jävla idioter! Era tack, jävla förbannade! Tydligt. Ni borde dö, era jävlar! Fy fan. Han är inte riktigt död än. Så. Kör vi privat samtal nu då, Danny? Jocke. Det är inte mer än vi får hedra honom innan du börjar lota honom, för fan. Lite respekt. Ställ upp. Jag stänger ner er och så följer jag med Borg istället. Ja. Arrivederci. Så. Tjena! Hallå. Nu jävlar. Skulle ta hans väska eller? Jag får kolla. Jag har så jävla mycket grejer i min. Jag har mycket grejer här med oss. Inte då. Ja. Jävlar. Jävligt många. Stanna i mig. Det är inte lönt att vi tar hans vapen heller och sånt. Nej. Vi har så jävla mycket grejer. 48 stannagmag i bilen. Han har ju sig fallen här. Är det en fall i bilen? Nej, jag tror inte. Nej. Jag har en AKM på mig, det kan jag lägga av i bilen. Så kan jag... Det är bara privat skjuta, ska jag se om jag har något ljud i spelet. Jag visst har det. Jag tycker vi ska köra mot... Vi ska köra där bron börjar på den ön och vänta där typ. Ja. Yeah. För de kommer ju, Danny vet att vi är på den ön så han kommer ju komma över liksom. Nu ska jag komma med så mycket intel som det bara går. Yeah. Jag är i Skalka nu, jag vet inte var du har tagit vägen någonstans. Jag har varit på flygplatsen och jag var för Martin efter Kjattkan när det var som fanns. Okej. Okay. De är på andra ön. Jaha, jag misstänkte det. Så om vi hade tagit oss bort till bron så snabbt som det går,
Ja. Så hade vi kunnat kanske stoppa dem där. Ja, du sätter ut marker på bron så springer jag och hoppas jag hittar en bil på vägen. Ja, jag är på väg Stari Sad. Ja, då kommer du dit för jag har 6000 meter dit. Okej. Så ska man se vad man kan ta vägen därifrån. För nu har de ju tunga grejer. Okej. De har ju min, eller din, ryggsäck. Ja, ja. Och sen så har de fall. Jocke har en M4. Tim har den M100, M200 någonting. Ja. Yeah. Och sen så har de hela bilen full. Ja. Yeah. Så de kör ju runt i den stora gula lastbilen. Ja, ja. Det är ju en stridsvagn. Va? Seriöst? Men det kan inte vara riktigt, va? Nej, jag vet inte. Du ser här bakom huset ju. Jag kollar. Har vi en överraskning för dem till bron? Det hade varit riktigt fett att ha den. Vad fan säger han? Bä, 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 bä. Det verkar inte som man kan. Går det inte? Vad tråkigt. Den ser rätt så vild ut. Fan. Den ser ju ut att kunna fungera, den jäveln. Hopp. Ja, ja. Ett driver. Körs runt i den jäveln. Kommet där. Say hello to my little friend. Tuff, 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 tuff. Guys, can't we settle this? We are make peace and make some campfire, you know? Make some campfire and make a camp. Så snart kan jag köra and make a run for it. Ja. Yeah. Rätt in på market. Jag tror jag ska hitta något gillis ut. Yes, de är borta. De jävlarna. So long, suckers! Yahoo! Fucking idioter. Jag ska se nu. Vi är säkert svinnära dem så du är beredd. Håller du koll och sånt eller? Ja, ja. Säkert, men det... För nu är vi här där man börjar ju. Vi dumpar den här när vi hittar den. Ställ här bland varmarna. Nu ska vi se, nu ska vi bara plocka på oss grejer här. Nu har du alla dina stannagmag här inne ju. Ja, men jag har redan massa på mig. Ja. Så det blir svårt att ta mig med. Bloodbags är bra att ha i alla fall. Jerry can, behöver vi inte ha. Painkillers kan vi ta en till. Morfin kan man ha två stycken. Du har allt du behöver eller? Ja. Vad är det nu? In till huset här. Det är bra med Lasse, vad snabb in ut. Ja, här är i alla fall förmodligen medical loot uppe på sjukhustaket här. Ja, här är bloodbag och epipsarna. Ja. Jag har inte så mycket plats, men jag tar det jag kan. Jag får se en så jag inte har det, så jag inte kryper här utan. Jag vet inte. Det var som epipennen du glömde bort att du hade. Ja. Eller ja, jag visste inte vad man hade. Ja. Nu har jag i alla fall morfin. Ja. Så att jag tar mig... Ja, var kan vi mötas på vägen? Eller? Ja, det är det som är frågan nu. Jag är... Alltså precis öster om sjön. Det är fortet. Det heter Nekai. Mm.
Omnekai. Novibor är jag väl på väg med. Okej. Får vi vänta med att hålla koll här? Hallå, var är ni? Hallå, ja! Jag är på väg mot norra delarna av Skogarna. Den södra skogarna? Är lite här och var. Här sa de norra. Ja, vi hörs. Hej, hej. Vad är detta? Militärbas här, eller? Ja, det är flygplatsen här framme, va? Är det? Si. Då har vi nästan i flygtornet, va? Typ. Vi kollar nu först om det är zombies i närheten. Vart om det är så är det tecken. Då måste vi ha spanat här framme. Ja. Men om vi springer till vänster om hela militärgrejen och spanar utanför flygplatsen. Ja. Då måste vi kika, va? Ja. Kopetsch, kopetsch, kopetsch. Bara, bara, bara. Det var här vi möttes upp första gången jag träffade dig. Det var många herrans år sedan. Ja. Nej, vad drygt det här är. Krypa, krypa, krypa. Jag kom nyss på att i Postonia så kraschade Jocke bussen. Eller den fastnade i ett träd. Ja. Så jag tänkte kolla för den är körduglig. Ja. Jag hoppar in i bussen här nu, så att den funkar. Jag är inne. Har du förklast något? Ja. Kan du försöka komma hem till mig? Ja. Just nu är jag... Ja. Bäst av om Novibor. I skogen, mellan sjön och norr. Ja. Jävla seg, då förstår jag varför Jocke inte tycker om bussar riktigt. Skitseg att svänga med. Ja. Ser du några zombies där? Nej. Ser du? Nej. Jag ska kika på att kolla. Jag måste komma längre fram och säga ingenting. Ja, jag ser en dålig vinkel på honom. Kolla i hangarna nu. Det verkar inte vara någonting. Hallå ja! Hallå, hallå! Det var ju länge sedan man träffade dig. Jaha, det är jag som skakar. Det var inte så konstigt. Jag behöver painkillers. Ska vi se vad fan... Jag har ett paket igen som du inte har. Ja. Har du så du kan ge mig nu? Har jag väskan? Ska se efter. Nu har jag väskan. Ja. Jag ger dig morfin där nu. Ja. La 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 la. Så skäl jag ett sånt paket av dig. Ja då. Då försvann det här. Sådär ja. Behöver du blod? Var la du morfinen? Jag har gett dig det redan. Du är hel. Jaha, tack. Nej, blod är lugnt, den är grön. Ja. Då är frågan... Ja, jag kan springa. Nej, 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 nej. Där är de, där är de. Ja, ofta.
Ja, vi... Ska vi... Vad fan ska vi springa? Springa upp mot militärbarackerna, eller? Där har jag varit ett par gånger. De är säkert där och lotar nu. Ja, jag vet inte. Kuken var här i zombies. Vi har granar här framme annars också. Så det är bara att kuta igenom här. Sen rätt in i granen. Nej, vad händer nu? Blöder jag? Kom in i granen och bandagerar dig. Tänkte bergen här kanske då kan finnas någon crash site eller något sånt. Ja. Yeah. Dåligt ut. Det är en zombie som har sett dig. Nej. Här står ju flygplan här. Det var det som Borg pratade om innan. Ja, ska jag kolla om, ska jag kolla om det funkar? Dåligt. Starta inte dem, du sitter i den. I alla fall helt fast. Det går inte att backa med skiten. Men det är helt fungerande. Man borde hugga ner träden.